Fatmir Seremeti. Stor förlust mot Litauen här under morgonen. Kommentar? Nej, det är helt enkelt för jävla dåligt. Vi kan inte agera så här. Vi är håglösa och agerar inte riktigt så som vi ska, och då blir det så här mot ett sånt här lag. Varför är det på det viset? Nej, vi känner oss lite trötta, lite slitna, och det visar sig nu på plan, och vi måste shapea upp oss. Ska vi ha någonting i kvartsfinal att göra, så måste vi shapea upp oss från det här och det som hände igår eftermiddag också. Ja, nu är ju inte kvartsfinalplatsen alls klar egentligen. Vad behöver ni då göra mer spelmässigt för att ta er dit till att börja med? Nej, alltså det är ingenting som är klart, men vi har fortfarande allting i våra egna händer. Men vi måste shapea upp oss betydligt mer än så här. Det är många aktioner som vi gör idag som vi inte gjorde i måndags till exempel. Vi måste tillbaka till vårt spel vi hade i måndags. Vad säger du som lagkapten nu till grabbarna för att ladda om inför eftermiddagens match? Ja, det är inte jättemånga timmar kvar nu, och det gäller att ta med sig de goda bitarna, och framförallt att våra unga grabbar gör det riktigt bra när de kommer in och levererar både framåt och bakåt, och det måste vi ta med oss och släppa allting annat och verkligen försöka trycka på det vi gjorde bra i måndags då vi tog två vinster. Tack så mycket, Fatmir. Tack.